När ni var i 20-årsåldern, vad ville ni med era liv? Vad ville ni? Jag vet vad jag ville. Jag ville rädda världen. Han har arbetat som utrikeskorrespondent och är en välkänd dokumentärfilmare. Välkommen upp och se Folke Rydén. It's obvious. You shoot the journalist twice. Vad är det för värld som vi har att se fram emot? Det ser inte så lovande ut. Och tittar man på haven, ja, då blir man inte så glad heller. Fiskarna håller på att försvinna. Vi upptäcker Plancionella crenata på Nya Kaledonien. Så här ser det ut 6 månader senare. Den centrala frågan, hur ska vi agera idag för att överleva imorgon? Vi bryr oss, vi har kunskap, vad kan vi göra? Det finns 3 saker vi kan göra.